Mixer är kanske mitt egentliga favoritredskap. Jag älskar att purea soppor och mixa saker fint. Jag är ibland ganska slö och mixar hellre någonting än att stå och jobba länge med en kniv. Mixer betyder ju egentligen, det är ett samlingsnamn för flera olika maskiner. Här har vi en matberedare som är väldigt bra om man vill grovhacka saker. Göra färser. Men det går också bra att göra hummus och den kan bli ganska slät om bara kikärtorna är väldigt mjuka. Men ofta blir det lite grövre struktur på det man mixar i den här. Här har vi en blender. Och den använder man ju för att få saker och ting väldigt, väldigt fint. Här dras ju det man mixar ner i botten och liksom sugs ner i botten. Och här finns ju också, man ser ju bladen här, att det är flera blad som jobbar för att verkligen finfördela det som är i den här. Det är perfekt att göra smoothies eller gröna drinkar eller majonnäs eller pesto och sådana saker. Den använder jag om jag ska göra en färs. Eller om jag ska göra en större mängd majonnäs. Eller en större mängd hummus. Då blir också resultatet, kan bli lite korningare. Den använder jag om jag ska göra en väldigt fin hummus. Den är fantastisk att göra majonnäs på, för det blir aldrig fel. Den blir fast och fin och fluffig majonnäs i den här. Och den här, du kan nästan göra allting i den här, men du behöver ha tålamod. Du kan hålla på länge och göra en hummus med det, och det blir ganska bra, men det tar tid. Det är en allround-grej, ett allround-verktyg. Sopper, purerade sopper, väldigt bra. Alltså du kan mixa direkt i kastrullen om du vill. Du slipper hålla på och balta med att hälla över saker och ting. Det är inte så bra att göra om du ska göra färser, om du ska mixa. Jag tänkte visa här nu hur man mixar grönsaker och får det väldigt fint fördelat. Det går inte riktigt att göra med stavmixen. Du behöver ha en lite vätska i den, lite krämighet i den om du ska kunna få den och jobba runt i en smet eller någonting. Men den här kan också mixa torra grejer. Den här är inte heller så bra på att mixa torra saker för att det slungas upp på väggarna och fastnar där. Så den här behöver också ha lite vätska. Men den här klarar också av att jobba med både lite torrare och med vätska. Det man ska göra när man jobbar med en matberedare och man ska mixa någonting som är lite löst, så är det bra om man inte har i all vätska på en gång, utan man börjar med det fasta och mixar. Och sen så häller i lite i taget av vätskan. För att då får innehållet här får liksom ett motstånd. Vilket är gynnsamt för att man ska mixa sönder det. Har man mycket vätska så går det bara runt i mixen. Idag tänkte jag att vi skulle göra en bearnaise på majs. Och mixa den i blenden. När man gör en bearnaise så brukar man alltid börja med att göra en reduktion. Och den består av persilja, lök, dragon, vitvinsvinäger och vitpepparkorn. Och vatten som får stå och koka. Och vattnet kokar bort och det kokar ner. Och det är det som betyder att man reducerar, man förminskar någonting. En bearnaise är ju lite, den har ju ganska hög syra. Och det är ju egentligen för att bearnaise är en emulsionssås. Och där behöver du liksom syra för att äggen och fettet ska liksom binda ihop. Det här blir inte riktigt en emulsionssås, utan det här blir en imitation av en sås egentligen. Men den blir gul. Och det är fint. Det är lite prestigefyllt, absolut, att göra bearnaise. Det är det. Absolut. Och det finns mycket historier om bearnaiser och det finns många sätt att fuska. Alltså det är viktigt att majsen är riktigt mjuk om man ska få en riktigt bra krämighet i den.
Och det här är också ett recept som ni får av mig. Skulle jag googla majsbearnaise så skulle det säkert finnas recept. Men jag tror inte att jag direkt läste något recept första gången jag gjorde det. Utan det var, ja, men det var en kul grej. Det går att göra majsbearnaise på. Det går att göra på, det är väldigt gott att göra på palsternacka till exempel också. Det blir också en väldigt bra krämighet och en ganska lite sötare variant av bearnaise. Du kokar palsternackan länge så att den är helt mjuk och gör ungefär på samma sätt som vi gör här. Nu gör vi så här. Om det hade varit en bearnaise som jag hade gjort på äggula så hade jag nog låtit den här koka ner lite till. Men jag vet att majsen kräver lite vatten också för att den ska bli lagom krämig. Så jag slår på reduktionen. Och hade det varit så här att jag hade gjort det här i mixen, i matberedan, då hade jag nog väntat med att hälla i vätskan. För att den skulle få bearbeta majsen lite först. Jag tror att jag ska våga ha i lite salt här från början. Det är inget salt än. Det här är smör. Men det går att använda ett växtbaserat margarin eller... Det går också att använda någon god olja i det här fallet eftersom det är ingen emulsion av det slaget. Det är en imitation. Nu kommer det att låta. Och den här blenden har tre hastigheter. Så jag börjar att köra med en lägre hastighet för att får den att börja mosa runt. Så får man se lite grann vad som händer. Nu drog jag upp ett snäpp. Nu provar jag att dra upp ett. Oj. Oj. Vad är det sen? Jag tänker provsmaka den här och det behövs mer dragon för att man ska känna att den blir bearnaise. Och jag behöver ha lite mer syra i den. Då vill jag gärna ha lite citron. Och det går bra att använda citron på flaska. Och lite salt. Sen under tiden, det ska vara lite hackad persilja i också. Men den vill jag inte mixa utan den så vill jag bara röra ner. För att annars blir bearnaisen grön och det vill man ju inte. Jag tycker den blev bra. Men ofta när man får bearnaise ute så är den ju lite syrligare tycker jag. Mer vinäger i den. Ja, men det är bra eftersmak på den. Men det är en... Nej, jag är helt nöjd. Jag tycker den där blir bra. Jag hade kunnat gjort det med stavmixen. Men du hade fått jobba ganska mycket med den och jag tror inte du hade, du får inte krämen lika slät. Den här du såg, det tog kanske en minut att mixa det här, allt som allt. Här kanske du får hålla på i 10 minuter om du ska få till det, om du vill ha en riktigt krämig. Jag tänkte kanske att jag skulle visa bara vad det här med jag pratade om att göra en färs och så med den här. Men här till exempel, om jag grovhackar en vitkål, så här. Lägger ner den så. Jag lägger ner ett äpple. Lite persilja. Och sen en morot som jag...
Så. Och då kan man, när man ska hacka ner så här, så kan det vara bra att man kör lite man kör impulsmixar. Så man stannar för att då får grönsakerna sjunka ner och sen så flyger de upp när man sätter på och så sjunker de ner. Och på så sätt så blandas de ganska bra. Som ni ser, det är ju helt torrt. Det behöver inte vätska för att det ska mixas sönder. Och jag tycker den här maskinen gjorde sitt jobb väldigt bra. Det är omöjligt med en stavmixer. Jag tycker att det blir bra hackat. Jag kan köra det här lite till beroende på vad jag ska använda det till. Om jag skulle göra färsbiffar utav det till exempel, då hade jag nog kört det lite till. Och då hade jag kanske blandat i lite kokta bönor i den och sådär. Och sen lite något bindemedel, något mjöl, potatismjöl. Potatismjöl funkar i alla lägen. Och sen hade jag naturligtvis kryddat upp den också. Nu vill jag bara testa och se. Ja, men den här hade inte kommit åt på samma sätt, för den har så himla liten volym som den jobbar på. Så då hade man först liksom behövt hacka ner det i ganska små bitar. Och sen hade man kanske, men man hade fått jobba ganska länge. Och likadant blenden hade också, det hade spottat upp på väggarna och inte dragit ner i botten. Det krävs vätska för att det ska dras ner i botten. Hade jag haft lite vatten i det här och kört den i blenden, så hade den gjort en smoothie utav det, eller en grön drink utav det. Den som gör riktigt bra gröna drinkar, de är ganska små i botten, för att de drar ner och bara slungar sönder det, för att det ska ner på molekylnivå liksom. Sen har vi vår lilla stavmixer här, jag kan ju bara visa den. Och den här är inte heller riktigt för hemmabruk. Men den här mixar vi sopper i våran, när vi kokar i våran ånggryta. Är det inte lite kul att köra med en sån? Jo, det är lite kul att köra med en sån.